hur kändes det, bebito? Paniken alltså. Paniken. I början det kändes som att jag var full hit med syre. Jag var... Det var syre överallt. Min bebito. Men sen det var en fas som var väldigt bekväm, väldigt skön. Där man kan bara hålla den. Hålla andetaget. Och sen när contractions började komma i slutet, det var lite panik. Det var va? Ja, men eftersom han var lugn och han visste hur mycket mer man har, så försökte jag hålla den igen. Jag såg contractions.